Hej välkomna till EFN Direkt denna torsdag den 12 september. Stockholmsbörsen stiger 1 i linje med ledande Europabörser efter ECBs räntebesked idag som vi ska gå igenom med vår ekonomikommentator Katrin Kielos. Välkommen Katrin! Tack så mycket! Det blev ju en väntad sänkning. Marknaden reagerar ändå positivt, eller? Ja. Lite grann, men det var ju väldigt inprisat, väldigt väntat och jag vet inte vad som är det raka motsatsordet till en skräll men i så fall hade jag använt det. Nej, men var det någonting som var oväntat i det här beskedet då? Jag tror att om man lyssnar på kommunikationen på presskonferensen efteråt med Christine Lagarde så signalerar hon ändå nog att man är lite hökigare än vad många hade väntat sig. Alltså mer försiktig, lovar absolut ingenting. Det fanns i och för sig nog ingen förväntan på att hon skulle lova någonting, men, men man signalerar ändå att det verkar osannolikt eller mer osannolikt med ytterligare en räntesänkning i oktober. är väl den signalen som man fick på på presskonferensen i alla fall. Så att ett något hökigare och försiktigare ESB än vad vi kanske trodde i morse. Men det är liksom en marginell skillnad. Okej, okay. ja, och tillväxtprognoserna skrivs ju också ner. Hänger det här ihop på något sätt? Ja, det var ju någonting som det var väldigt värt att titta på för att det skulle vara en sorts... Eller Det är ju en signal för eventuella fortsatta räntesänkningar och hur snart de kommer. Men vitt skriver de ner tillväxtprognoserna men också det hon säger om inflationen och framförallt om att den underliggande inflationen fortfarande är så pass hög så tror jag inte man ska läsa in för mycket i det där i termer av att det är någon stor signal om att de kommer sänka mer än vad man tidigare har trott. I övrigt så har man väl varit ganska så återhållsam i sin kommunikation kring räntebanan. Varför då? Det är på grund av att man, eller väldigt många i direktionen, ångrar kommunikationen innan räntesänkningen i juni som man i princip lovade på förhand, vilket fick olika marknadsreaktioner som man inte ville ha. Så nu är man otroligt försiktig och det hörde vi också här på presskonferensen. Det är liksom möte, möte, de ska ta de här besluten möte för möte. Uh, man är väldigt, väldigt försiktig i, i kommunikationen, pratar om data naturligtvis, men nej, man vill inte lova någonting och säger förstås också att givet problemen med tillväxt i, i Europa så är ja, det här är för att naturligtvis hjälpa tillväxten, men man kan inte förvänta sig någon Omedelbar effekt eh, tryckte Christine Lagarde också på. utan det är andra reformer som krävs där. Mm. Ja, jag tänkte att Vi ska lyssna lite på hur det lät under presskonferensen när ECB-chefen Christine Lagarde motiverade dagens beslut efter räntebeskedet när hon även sa att ECB räknar med att inflationen stiger under slutet av året för att sedan sjunka tillbaka igen nästa år. The governing council today decided to lower the deposit facility rate. The rate through which we steer the monetary policy stance by 25 basis points. Based on our updated assessment of the inflation outlook, the dynamics of underlying inflation, and the strength of monetary policy transmission, it is now appropriate to take another step in moderating the degree of monetary policy restriction. Recent inflation data have come in broadly as expected and the latest ecb staff projections confirm the previous inflation outlook. staff see headline inflation averaging 2.5% in 24, 2.2% in 25, and 1.9% in 26, as in the june projections. inflation, is expected to rise again in the latter part of this year, partly because previous sharp falls in energy prices will drop out of the annual rates. Inflation should then decline towards our target over the second half of next year. Mm, jag lite på att I thought that in the the inflation, but is it important in Europe? Um, ja, det är ju den här inflationen i, i tjänstesektorn som hon var inne på flera gånger under, under presskonferensen här som är ett os för, för ECB. Uh, den gick ju faktiskt upp förra månaden med 4 procent och det hade ju att göra med charterresor och jag tror man skiljer på försäkringsbranschen också. Um, uh, och hon tror ju, eller ECB tror ju att det här kommer att gå ner också. Uh, nästa år, men det är klart att man fortfarande oroar sig för, för inflationen här. Uh, och sen, men sen är ju å andra sidan jämfört med USA, tillväxten är ju ett, ett större problem i, i Europa, så det är liksom ett lite Lite svårare läge och man kan ju verkligen förstå att hon inte vill binda sig till några förväntningar eh, alls utan verkligen ta det bit för bit. Man säger ju att det är den, ekonomer brukar säga att det är liksom den sista milen när det gäller inflationsbekämpning som på många sätt är den farligaste. Mm. Och hur tror du att diskussionen har sett ut eh, inom eh, direktionen? Vad har Kristin Lagarde då förhålla sig till så att säga? Uh, nej men den här gången var det ju en, en, en helt beslut och det var ju också väntat givet kommentarer från, som kom ut uh, för, några, för några veckor sedan kring hur, hur man tänkte och det är väl därför som den här sänkningen var så väntad och så inprisad. Men det är klart det är intressant att det är något hökigare tonläge än vad man kanske tänkte sig från, från Lagarde här. Och sen så sitter ju alla och funderar på vad som eventuellt kan förändras till, till nästa möte i oktober, om det då kan bli en sänkning. Och även då gick hon in och säger, säger att visst, ECB tittar hela tiden på, på data, det är ju datadrivna hela tiden, men att man är databeroende betyder inte att man är data, enskild datapunktsberoende. Och då syftar man ju förstås att man på att man kanske inte ska förvänta sig att Inflationssiffrorna som kommer in för september ska liksom förändras särskilt mycket utan man vill, man vill nog vänta och se. Så jag tror att sannolikheten för en, en, en tillsänkning i, i oktober eh, har, har gått ner efter den här presskonferensen. Mm -hmm. Ja, men vi, vi kan väl kika lite på hur det ser ut vad gäller marknadens förväntningar eh, på räntebanan framåt. Eh, för där har det ändå sett det ganska så stabilt ut i alla fall fram till december nästa år när åsikterna går isär lite mer. Men annars så räknar man ju med 25 punkters sänkningar fram till dess. ska se om vi kan få upp det i bild också. Där har vi den. Varför, varför är det så? Varför går det isär sedan, så att säga? Förlåt, jag hörde det dåligt. Hörde du min fråga? Nej, tyvärr. Nej, okej. Okay. Vi... Jag ber om ursäkt. Vi tar det igen. Om vi, om vi blickar framåt, och räntebanan framöver. Nu har vi en graf i bild på det också, marknadens förväntningar på räntebanan. Så ser det ju ändå ganska så eh, stabilt ut. Man räknar ju med 25 punkters sänkningar ner till 2,5 och Sen går åsikterna isär lite mer. Varför då? Ja, det är för långt fram, helt enkelt. Uh, och det är det här, man tar det möte för möte och man är som alla centralbanker väldigt matberoende och det finns liksom st st större osäkerhet längre fram. Så att, uh, jag tror att, och, så, och så vet man att det precis, man tar det försiktigt på den, på den sista, sista milen och lyssnar på, på LaGardes tomläge som är, som är helt enkelt vi får se, vi tar det här bit för bit. Mm. Men nu, nu var ju den här sänkningen idag ganska så väntad. Men hur, hur mycket skulle fler räntesänkningar framöver kunna sätta press på Riksbanken? Ja, där fick vi ju nu svensk inflationsdata, äh, så det, det är klart. Men nu tror man ju att Riksbanken kommer gå snabbare fram här i hösten vad det verkar som att ECB ska, ska göra. Så det är naturligtvis intressant och någonting som som vi får följa. Sen är det ju en väldigt stor diskussion om den, den europeiska tillväxten och tillväxtproblemen och inte minst problemen i den tyska ekonomin som naturligtvis ECB förhåller sig till. Men den var ju försiktig igen på presskonferensen och verkligen trycker på det här att liksom det är inte ECB som direkt kan liksom få fart på den europeiska tillväxten utan det här handlar om om annat också. Men Riksbanken förväntas sänka mer nu. Mm. Hur resonerar man inom Riksbanken, då, tror du? Ja, det, det vet jag inte om jag är rätt person att, att svara på den frågan. Men det är klart att, att de senaste inflationsdatan bekräftar att det kommer bli fler, fler sänkningar än vad ECB förväntas göra i mm. höst. Till sist, då, vad kommer du ha koll på framåt vad gäller europeisk ekonomi? Det händer väldigt mycket i europeisk ekonomi. Det har ju kommit den här väldigt stora, väldigt hårda drag i rapporten här i veckan, apropå tidigare europeiska centralbankschefer. Christine Lagarde refererade ju till den många gånger under presskonferensen också. Det är ju den stora diskussionen om europeisk ekonomi, produktivitet, tillväxten och vad som behöver göras och ganska stora förväntningar och reformer som vi nog kan vänta oss från den, från den nya EU-kommissionen, inte minst, som faktiskt har satt fokus på konkurrenskraft på ett sätt som är väldigt ovanligt eh, rent politiskt från, eh, från Bryssels håll. Så att det, är, det är en spännande europeisk kurs. Mm. Spännande! Stort tack, Katrin, för att du var med oss. Tack! Och bland övriga nyheter idag så kan vi också notera att telekomjätten Ericsson ingått ett samarbete om mobilnät med några av världens största operatörer. Aktien rörde sig inte på nyheten och de analytiker som EFN pratar med är relativt svala när det gäller värdet av detta. Bland... Eh... Övriga nyheter i Köpenhamn och den stora startup-techmässan där, Tech Barbecue Så har vi EFNs reporter Anders Frick på plats som bland annat träffat Norrskens Nordenchef, Sofia Lindelöv, som säger så här om varför Sverige ligger långt fram inom impact investing. det vill säga investeringar i bolag som siktar på att bidra till lösningar på något av FNs 70 utan hållbarhetsmål. Vi i Sverige har fattat att det finns ingen motsägelse mellan att investera i någonting som skapar någonting gott alltså löser ett av världens största problem och kan generera avkastning. Det det finns ingen motsägning i det. Och Därför jag så har kapitalet börjat kunna flyttas från vad som förut kanske man tänkte behövde vara en filantropisk investering för att göra gott. kan man nu lägga in i impactinvesteringar istället och bygga riktiga bolag kring. Har ni någon statistik på hur, hur väl och hur bra det faktiskt går med den här typen av investeringar jämfört med klassiska investeringar? Ja, men I snitt så tar det lite längre att få den typen av avkastning man kanske ser i de klassiska investeringarna om man tänker på liksom ett SaaS-bolag eller liknande så man har en väldigt snabb liksom, uppfartstakt om man, om man lägger på gasen. Eh, en av de sektorerna inom Impact som växer något enormt just nu är deeptech. Det säger sig självt att det krävs ganska långa ledtider innan man har någonting från ett labb och forskar och levererar någonting på marknaden. Men det ser vi att där har vi verkligen gjort framsteg inom Sverige och har några roliga exempel också. Ja, men för tidigare i veckan så gjorde ni en, en lyckad investering. Berätta om den. Ja, men exakt. Det är ett av våra portföljbolag som heter Blykalla som tar fram minireaktorer, kärnkraftsreaktorer. De stängde igår en runda som nu har tagit dem till nästa steg. Så Det är jättekul jätte att se. Mm, och hela den här intervjun hittar ni på vår sajt. Det var allt från oss för nu. Vi är tillbaka igen imorgon 8.45. Vi ses då.